Hej allesammans och välkomna till en riktigt efterlängtad kalender. Det här är från Meds och jag vill börja med att tacka Meds såklart för att ni har skickat den här till mig innan lansering så att vi får chansen att utvärdera den. Och jag är enormt taggad. Meds var en av de här kalenderna som förra året kom. Hade aldrig gjort en kalender innan och bara boom, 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 satte alla andra på plats. Och i år är de verkligen annorlunda. Jag vet inte riktigt vad jag ska tycka om det här stora, fluffiga och så. Men I'm not angry about it. Jag tycker typ att den är rätt söt, eller? Och jag är ju väldigt taggad. Jag har fått den här från Meds och sekunden den släpps så kommer jag köpa en till er. Så i den här videon så har ni alltså möjligheten att vinna en Meds adventskalender. Den finns redan nu att bevaka här nedanför. Alla priser och sådär står här nedanför. Men kom jättegärna ihåg den dagen den släpps om den är bra, att ni jättegärna får gå via mina reklamlänkar även den dagen. Men jag länkar redan här nere så att ni är redo när den släpps. Och alltså, den är så len och härlig. Jag har bara suttit här en stund och bara, oh, it's super nice. Nej, men det gjorde verkligen kaos föråt och jag är så taggad. Jag gillar verkligen Meds och har gjort länge. Och jag är bara så himla taggad. Som sagt, kalendern förra året brukade vara, eller var riktigt riktigt bra. Och ni är hundratusentals miljarder, miljoner, miljarder, miljoner, miljarder människor som har frågat efter Meds adventskalender i år. Och nu är den äntligen här. Den lilla djuret. Åh, jag har fått ett husdjur utav Meds. Undrar vad jag ska mata den med. Mascara hoppas jag. Nu skiter vi det här. Ska vi se hur det ser ut på insidan, jag har inte ens öppnat den här än. Nej, jag trodde det var lucka nummer 1, jag såg bara ettan. Men det här är lucka nummer 15 och den är öppen. Undrar vad det är för något, något gult. Okej. Det är alltså små pungar här i. Här är nummer 2, den kan vi ju. Det är två saker. Sluta fuska med det heter. 1. Mycket bra, det är så små pungar i alla fall. Och den här, det här, jag vet inte om man ska kalla det riktigt necessär. För det är ju som ett litet djur, men jag gillar det i alla fall. Jag måste flytta min kjol annars så klibbar mina lår fast. För jag är svettig. Nu öppnar vi lucka nummer 1 i Meds adventskalender. Oh, om jag inte sa det givetvis. Om ni undrar hur man tävlar och har chansen att vinna en Meds adventskalender, så ser du det i min beskrivning. Du ser det om du går ner och tittar på titeln. Och så finns det liksom en liten lucka där med massa information. Klicka på den för mer information. Där står allting. Men ni tävlar alltså i kommentarsfältet. I lucka nummer 1 så har vi en mini ifrån Jorgobi. Jag kan aldrig uttala det. Jorgobi. Jorgobibidi. Det är, jag kommer aldrig lära mig franska. Låt oss lämna det bara där. Att it's not happening. Niacinamid serumet är enormt populär från märket. Och jag har fått ganska mycket från det här märket i kalendrarna i år. Det jag har testat har jag tyckt om. Ganska sött produkt tycker jag. Och sen var det inget mer med det. Låt oss öppna lucka nummer 2. Herregud alltså. Nu börjar bara också ska jag säga. Det här är det farliga med att öppna den skalendra sent. För dem som bara, alltså för er. Eller är det för företag som bryr sig om min åsikt. Vilket jag hoppas att många av er gör. Det är ju att jag blir ju kräsnare och kräsnare. Vi är uppe i över 60 nu. Och det betyder att magisen börjar. Och få nog. På all dummelig dum. Så vi hoppas att det är bra. I lucka nummer 2. Åh, så har vi två produkter, bland annat en av mina absoluta favoriter. Det här är först och främst lilla Vanilla Co. Det här är ett cleansing balm och det här är mitt absoluta favorit cleansing balm. Punkt slut. Om jag bara får välja ett. K-beauty, prisvärt, jättetrevlig. Ta bort allt smink. Jag kommer slåss för den. Det är en liten 7 ml burk. Och den andra i luckan är också en rengöring. Så här har du verkligen ett tvåstegsrengöringssteg. Och det här är deras special cleansing gel ifrån Dermalogica. Och det här är ändå en 50 ml rengöring. Och det här är väl liksom the OG Dermalogica cleansen, eller? Det är en löddrig, tvålig gel rengöring. Lite för hård för min hud personligen som är så torr. Men otroligt poppis vet jag ju. Du vet att hydrating foaming, eller hydrating cleansen ifrån Derma. Är ju, alltså Dermalogica är ju topp 5 favoritmärke för mig. Alltså om man tittar på helhet som märke. Och deras cleanser ser riktigt bra. Den här är bara inte för riktigt för min hud typ. Två saker i en lucka. Det gillar magisen. Ja, det gillar tjuvan. Ska vi inte ha en sörre? 5, 6, 3. Är vi på 3? Jag ser vad det är. Det är Claire's. Jag gillade det fler saker i varje lucka. Jag sa samma sak på Baggerhead ju. Att det typ är okej att det är mindre storlekar om vi får flera saker. Och här har vi återigen en multilucka.
Först och främst har vi då från Claire's deras Supple Preparation Unscented Toner. Och sen har vi också deras sheet mask i Rich Moist Soothing Tencel Sheet Mask. Claire's är ju ett K-beauty-märke som vi allihopa känner till, älskar, avgudar, allt det där. Och det här är en av, om inte världens mest sålda, fukt toner. När vi fokuserar på fukt. Och det här är en jättefin, fuktgivande och lite fetare sheet mask. Och båda är kanoners. Det här har för övrigt varit, en av de här har varit en lucka i många kalendrar ska jag säga. So this makes me happy that we got two of them in one of them. Om ni fattar, if you fat, så att fatt, ja ni fattar. Oh my god, nu spoilar jag för mig själv. För det ligger en större sak längre ner men jag kan inte låta bli. Det är så roligt ändå. Kan ni tänka er nu att jag har öppnat ungefär 1 miljard adventskalendrar, 60 någonting. Och det är fortfarande så här roligt. Kan jag tänka, okej, lucka nummer 4. Herregud, det är ingen ordning på mig. Åh, vi har lite Peter Thomas Rotte. Jag måste gå här. Peter Thomas Roth. Deras Hydrating Body Cream. Så det här är deras Water Drench kroppskräm. Det är väldigt trevligt, jag har fått den här i flera kalendrar faktiskt. Och det är en väldigt, väldigt trevlig kroppskräm. Som, vad ska man säga? Den är fluffig, inte för fet, men den är ändå rik så att den ger ordentligt med näring till lilla kropp i luringen så man blir mjuk och återfuktad även hela vintern. Du är så duktig, du är så duktig på det du gör. Femman, vad är du då? Jag gillar att gissa men... Ser inte något igenom den här eller? Jag vet inte vad, vet du vad jag tror att det här är? Och varför tror jag att jag vet vad det är? För att jag gillar inte den här produkten. Men det är en sån här produkt som alla gillar. Det här är en spray ifrån... Vad helvete heter de då? Det står helt stilla, ni vet. Pimple dry lotionen. Men gud, jag måste komma på det här innan jag säger det. Men gud, vad heter det då? Ni vet. Det här är en mist. Och det är eteriska oljor i den här mängder. Så min hud bara bränna. Men vad fan heter märket? Det står helt stilla nu. Det står helt stilla, ni vet att jag vet. Mario Badescu, tack snälla. Men jag hade också rätt. Det här är facial sprayen från Mario Badescu. Den gröna är bättre än den röda varianten. Det här är den som har aloe vera, cucumber och grönt te. Som ska vara lugnande, återfuktande och så. Enorm fan favorite. Alltså den är så populär. Jag förstår också att den är det. Men min hud klarar inte av så här mycket eteriska oljor på så här liten yta. Förstår du vad jag menar? Alltså jag vet inte vad liksom... Alltså om vi säger så här, vatten är första ingrediensen, sen är det glykol andra, sen kommer liksom typ 5 stycken eteriska oljor. Och det går bara inte för min hud. Otroligt populär, inte för min hud. Not on my skin, bitch. Not on me, bitch. 6. Där var slutet i det här. Jag känner det på locket. Jag känner det på locket. Okej. Okay. Det är min också. Förlåt. Det här är K-Sutic. Det är från Dermasutic. Alltså ni vet ju att jag älskar Dermasutic. Det är också en av de där 5 toppmärkena som vi pratade om med Dermalogica. Lätt Dermasutic. Och det här är K-Sutic som är världens bästa kräm. Alltså det är en dagkräm med SPF 50 som bygger upp huden, den stärker huden. We love you boo, och vi är verkligen, som Glow by Nats hade sagt nu, min lilla Natush, hon hade sagt nu, this is the time for the K-Sutic, this is the K-Sutic season. Okej, okay, bitch. Okej, okay, jag är feisty idag hörni. Ni får ta med mig, ni kanske kan ta med mig lite mer än en nypa salt, ni kanske kan ta med mig en deciliter salt idag kanske. Lucka nummer 7, det här är en kräm eller ett ljus. Jag ska se om jag ens får upp den här. Wow. Det är en kräm. Åh, ifrån Vella Professionals så har vi fått Luminous Reboot Mask. Reboost. Oh mother. Snoppisar, vad god. Den luktade Oil Reflection. Jag har aldrig ens sett den här serien. Men den här luktar så gott. Alltså den här luktar så gott. Jag kan inte förklara vad den luktar. Den luktar bara gott. Okej. Okay. 150 ml hårmask. Och därmed också den första fullstorleken som vi har fått. Och det här är också en fullstorlek tror jag. Gud, hade vi inte precis fått Mario Badescu så hade jag trott att det här var Mario Badescu spray. Åh nej, inte Maria Åkerberg. Nej. Åh, hjärtattack. Vi har fått en från Hjärtligt
som är ett svenskt, nu ska vi se här. Det är svenskt tillverkad salongsvård, och det som är grejen med hjärtat är att det är grön. Alltså de har en verifikation som är grön salong. Alltså de jobbar då med så att det inte ska ge massa utsläpp och sånt. Kanske, jag kommer inte ihåg vad det innebär, den grejen, bara för det. Men det är i alla fall ett svenskt märke som har väldigt grön hårvård. Och det här är värmeskyddet i full storlek. Men åh, det här luktar så jävla gott. Det här luktar typ glass, typ Piggelin eller Twister typ förresten. Och den här jag gissar att det är kamomillen för övrigt som doftar, för den har kamomill i sig. Den här har vi fått i en annan kalender i år, eller förra året, jag vet inte vilken. Och oavsett, en fullstorlek, väldigt roligt. Kul att de två fullstorlekarna vi har fått hittills är hårvård. Det är inte vad jag hade gissat från mens. Okej, nu får vi lägga på ett kol, nu har jag kunnat sitta här hela dagen. Herregud Magisa, du är flummig idag. Nej, inte alls. Lucka nummer 9. Oh, ifrån Loxy. Ifrån Loxitan som vi fått deras almond, eller amand förresten. Amand, hand och nail care. Vi har ju öppnat Loxitans adventskalender redan. Och det här är alltså en handkräm för händer och naglar. Lukta mandel, mycket bra. Mycket bra. Mycket bra till och med. Bara det där 9. Då ska vi leta efter nummer 10. Hejo! Var är du? 11 har jag hittat. Bara 10 öppnade. Nej, 9. Var är du? 18. 18 är ett naglack, vill jag bara säga. 10. Jag gillar det, spoiler in för mig själv. Åh, lilla bebis Pixie. Vi har fått en liten glow tonic ifrån Pixie. Ni vet ju att jag har använt den här sjukt mycket och tycker om. Det är ett exfolierande ansiktsvatten. Supertrevligt, superfint, väldigt liten produkt. Hade vi inte kunnat få den lite större. Bara lite. Men den är bra, exfolierande ansiktsvatten. 11, 1, 1. Åh, älskar mig. Lite La Roche-Posay. Wow. Vi har fått deras tolerinkräm. Och det här är en fullstorlek. Jag älskar La Roche-Posay. Det här är ju typ en av deras liksom flagship-produkter. Ögonkrämen i den här förpackningen typ, eller vad man ska säga, är den bästa ögonkrämen om du har irriterad röd hud eller är väldigt känslig i ögonen och så. Och den här krämen är också enormt bra. Gud vad roligt att vi har fått den. Det här är verkligen för den känsliga eller den som tycker att ingenting funkar typ. Kan ni förstå? Okay. I love it. Jag vill öppna nummer 12 nu. Är vi ens på nummer 12? Ja, jag vill öppna den nu. Ja, jo, det skulle du få göra, Margareta. I lucka nummer 12. Oj, så har vi fått från Enomi, jag vet aldrig hur man säger det. Det är i alla fall deras soft cleanser. Och det är med glycolic acid i den här, tror jag. 4%, är det inte det jag ska säga så att jag inte ljuger. Det här är ett franskt märke som har blivit väldigt populärt. Jo, det är AHA i den här. Alltså glycolic acid. Spännande! Jag har inte testat. Då var det tredje rengöringen, eller? Jo, roligt. Okej. Okay. Okej. Jag skulle vilja ha en sån här produkt nu som är så här. Jag vill ha en sån. Oh my god, en sån vill jag ha. Jag måste också ha fler produkter. Oj, vad är det här? Det här är väldigt apotekigt av dem. Ifrån Vital Protein som vi fått deras marinkollagen och kollagenpeptider. Och om ni... Shit alltså. Om ni följer mig, vilket en del av er antagligen inte gör för att jag är koko i huvudet, men om det inte är vetenskapligt bevisat så kan ni inte övertala mig att göra någonting. Och i det här fallet med kollagen så finns det snarare mer bevis på att det åker rakt ner i magen och sen bajsar ut utan att det har tagits upp någonstans. Så jag är till och med lite anti det här, för jag tycker det blir lite lurendrej. Med det sagt så kan det bara betyda att vi har inte tillräckligt mycket forskning än. Men då återkommer jag till ämnet när vi har lite mer forskning. Okej, är vi överens? Bra. Det var i alla fall ganska många, eller jag vet inte vad många är, men det är 7 påsar, pungar. Rickor med fiskar på också. Så att det är till och med så här, åh, du ska...
Gud, jag kan inte ens lägga dem här, de bara ramlar ner. Här, lös upp lite fisk, döda fiskar i vatten och drick. Man bara, ah, okej. Okay. Jag ska försöka. Väldigt apoteket av dem dock. Alltså är det någon kalender som ska vara i, så är det ju definitivt en apotekens kalender liksom. 14. And for the 14th. Det här är Sol de Janeiro och vi har fått Bella Flora Elastic Creamen i mindre istället. Vi brukar alltid få Bam Bam Creamen och det här är jag vet inte hur man säger det. Men det är i alla fall, jag brukar kalla det här Bella-krämen, fast det inte alls är det. I mitt huvud så blir det bara, istället för att det är Bella Flor Elastic Cream, så brukar man säga till Fredrik, för den här står vid sängen, Fredrik använder den också. Ge mig Bella-krämen bara. Och det här luktar så gott. Du vet att jag älskar Sol de Janeiro. I love you. Nu ska vi få öppna den där stora saken, som jag bara, vad är det här? Det är ett gult lock. Lucka nummer 15. Etta, femma. Jag vet vad det här är. Det tänkte inte jag på. Det här är ett ganska nytt märke i Sverige. Och Headbrands, som är distributör och frisörgrej från början. Whatever. Men en distributör. De har precis fått in det här. Vi blev introducerade av det här märket på Daisy Beauty Expo. Och det här är deras Invigorating Body Wash. Så det här är alltså en fullstorlek duschkräm. Luktar jättegott. Grapefruit. Jättefräscht, väldigt unisexigt. Unisexigt, förstår ni? Nej men, jätte, luktar super super gott. Love that for us. Och så dricka lite mer vatten. Jag är så törstig när jag pratar så mycket. Etta, sexa. Vad är det i ettan och sexan? Det är två saker i alla fall. Oj, det är från Filorgis. Och från Filorgis så har vi fått deras Hydra Filler Mask och en 15 ml Oxygen Glow CC Cream. Jag säger det förut, jag säger det igen. Det känns verkligen som att Filorga steppat upp med alla sina så här, för ingen vill ha 2 ml ögonkrämerna längre. Och det här är ju återigen schysst. Det här är många luckor nu som det har två produkter i. Och Oxygen Glow Masken är supertrevlig. Ja, det är CC Creamen förresten, för fan. Universal Shade, jag har aldrig testat. Jag vet, oj. Nu har jag snart det. Jag ska bara... Åh nej. Det här var ett väldigt dumt val av mig. Vi ska se här vad de säger om universell färg. Ska vi se. Tydligen. Ja. Okej då. De här brukar vara hella orangea. Ja, den är fan hella orange också. Kolla. Rätt schysst ändå. Som en liten basfärg kanske. För att tro... Alltså ser ni skillnaden här och här? Den är ju absolut mörkare än mig, men inte katastrof och inte speciellt orange faktiskt. Väldigt lite pigment, så skulle kanske funka på de flesta faktiskt. Inte allra mörkast såklart, då blir det nog grå. Gud, den var typ fin, eller? Okej. Ja, den där får vi fortsätta testa lite eftersom jag nu har brutit den. Men där är i alla fall Filorgas sheetmask också, som är väldigt poppis. Nu vet inte jag, oj, kolla i min hand och vad orange är. Jag vet inte om jag skulle kunna ha den här i mitt ansikte faktiskt. Jag ska klabba av mig lite på mitt lår. Så inte CC-n i allting. Vad fan var vi nu på då? 15, nej. Jo, kanske. 17 är det där. Är vi på 17 då? Ja, jag tror det. Jag tror att vi öppnade 16 precis. Jag vet inte var den hamnade. Oh, en fullstorlek från Geek och Gorgeous. Och det här är deras A-game retinolserum. Det här är ett sånt här serum som vinner i budgetkategorierna gång på gång på gång på gång. Jag har testat ganska mycket från Geek and Gorgeous tidigare, vi snackar några år tillbaka. Men allt jag någonsin har testat ifrån märket har otroligt hög kvalitet. Och det är, om inte jag missminner mig, typ ett ungerskt märke eller så. Därav det otroligt billiga prispointen, som de har en annan ekonomi i landet liksom. Och den här är så bra. Den här är jättebra. Det här är faktiskt den enda retinolen i en riktigt billig prisklass som jag någonsin har sett någon skillnad med. Nu testar jag inte jättemycket nya retinoler, vill jag säga. Men very exciting att få en fullstorlek också. Var är det där 17? Då sa vi 18. Här är vad naglacket. Sa jag inte tidigare att 18 var ett naglack? Det är OPI. Det är OPI's Nail Lacquer i... Barefoot in Barcelona.
Jättefin färg. Glad att de inte väljer ett röd. Jag tror att många är trötta på de röda nagellacken. Även om det är en adventskalender så tror jag ändå det. Full storlek och BI. Very pretty. 23, 20, 19 är vi fan på. Jag håller på att hoppa här. Åh! Ifrån Nux så har vi fått deras fullstorlek Honey Lip Balm. Och de här är jättetrevliga. Det var länge sedan jag hade ett faktiskt. Men det här läppbalsamet är jättehärligt. Nux kör ju väldigt mycket, typ alla produkter är väldigt fokuserade på bivax och honung och så. Och den här läppmasken, eller vad man ska säga, lippbalmet, är riktigt bra för det är väldigt fett så det sitter väldigt länge. Perfekt på nätterna kan jag säga. Också en full storlek. Nu har vi ändå 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller 7. 7 har vi full storlekar. Vilket inte är så dåligt. Den här kalendern är ju inte i det absolut dyraste spektrat och vi är inte klara än. I like that. Och många kalendrar, eller många luckor har flera innehåll. 20. Oj, vi har två stycken sheetmasker här också. Det är från Coco Star. Och vi har fått deras Camellia Happy Mask. Och vi har fått deras Tropical Eye Patch i Mango. Och jag älskar verkligen Coco Star. Jag tycker de gör jättebra masker. Och de är väldigt, väldigt söta och fina också. Och väldigt billiga. Love that for us. Nu har vi 21, 22, 23, 24. Då kör vi 21 då. Ifrån, man säger ju inte Lenoites, men jag vet inte, jag har försökt att lyssna på Laila när hon har sagt hur det uttalas, men jag kan inte för livet. Och förra året så fick vi ju en fullstorlek, eller ni vet typ ett örngott till, och det använder jag fortfarande, jag har det i min säng just nu. Och det här är det i alla fall deras fullstorlek serum mascara. Vi har faktiskt fått hem den här när jag var på DC Expo, ni vet, som vi pratade om innan. Som har den här duschgrejen. Så var ju också Lenoites där, och den fick vi med oss hem då, jag har inte hunnit testat den än. Very nice. Sen har vi då nummer 22 och den här stack ut lite. Så det här är en Bobby's Hair Care Detangling Hairbrush. Och det här är, den här är väldigt lik till utseendet. Utan att ha öppnat den här kartongen än, så är den här väldigt, väldigt lik My Molly Mentis, som är min favorit. Jag vet inte om det är så, jag ska se när jag öppnar den här. Okej, jag hade fel. Never mind. Ooh. Här är väldigt mycket private label borste kan jag säga. Den här borsten har alla. Men whatever works, eller hur? Och gud vad lätt den är. Den känns inte så lyxig. Den har ju då både såna här svinhårstrån och vanliga hårstrån. Ändå nice med en fullstorlek hårborste i en adventskalender tycker jag. Det finns absolut tråkiga här saker. Och jag tycker också att det är kul att de har dragit i lite här med fullstorlekarna mot slutet. Så att det blir extra roligt. Vi har två stycken saker kvar, 23 och 24. Och i lucka nummer 23. Oj. Wow. Så har vi fått Skin Boosten ifrån Biodroga. Som är ett superfint, väldigt medicinskt hudvårdsmärke. Som är verkligen fokuserat på, alltså det är inriktat väldigt hårt på resultat. Och det här är då deras hyaluronic acid och peptider serum. Också dyrt ska jag säga. Och kolla bara. 15 ml, jajamän. Gud vad roligt. Verkligen en rolig hudvårdslucka. Och nu ska vi se då vad resultatet blir för... Vad är det här? Det här är en Foreo. Det här är en Foreo. Det var länge sedan vi såg en Foreo i en adventskalender. Det är en Foreo. Åh, oh, det är mellanstorleken också. Det är inte den minsta Peach of Cake. Luna Play plus 2. Nej men gud. Den här är jättegullig. Oh my god. Ni vet att jag har tidigare varit frälst av Foreo. Jag tycker Foreo är jättebra. Jag är bara lite lat nu för tiden. Du vet, det blir inte riktigt liksom av. Men det här är alltså en rengöringsmaskin som du använder för rengöring på ansiktet. Och det är en riktigt rolig sista lucka i adventskalender kan jag säga. Och med det sagt så tycker jag definitivt att Meds får behålla sin... krona när det kommer till en riktigt bra adventskalender. Är den absolut bäst på hela marknaden i år? Nej. Är den riktigt bra? Absolut. Rolig mix. Bra i värde. Saker som inte alltid är i alla andra kalendrar. Vi snackar Geek & Gorgeous. Jag tyckte bara att det här lilla grejen att Sol de Janeiro var en annan, du vet, doft. Tycker jag är jättekul. Vi har bra med fullstorlekar, bra i olika liksom... Nej men jag gillar den här kalendern jättemycket. Det enda som är lite tvekaktigt är ju, vad ska jag göra med den här nu? Vad ska jag göra med mitt pälsdjur?
den är ju kanske inte det smidigaste, bara har ett stort hål. Men jag tänker att jag kanske kan förvara värmeverktyg eller något i den här. Men alltså den är hella gullig, det tänker jag inte säga någonting om. Nej men jag gillar den här kalendern måste jag säga. Jag gör verkligen det. Jag länkar den givetvis här nere. Om ni är sugna på att köpa den, den finns som sagt att bevaka nu. Men kom gärna ihåg att gå via min reklamlänk den dagen som ni kanske handlar en liten Meds adventskalender. Tack så jättemycket Meds för att jag fick den här i förtid. Och som sagt, jag kommer köpa en till en utav er, så en utav er kommer jag chansen att vinna. Så glöm inte bort att tävla här nedanför. Och sen så önskar jag er en fantastisk dag. Så syns vi igen snart.